Välkommen Thomas hit till Göteborg och till våran kongress som vi har här. Tidigare brukar vi ha lite bättre väder. Nu har det ju regnet övergått i snö, lite kallare klimat. Och lite i det, jag tänkte ställa en fråga till dig, som kallar klimatet nu. Karin Jämtin, hon gick ut nu i Ekot alldeles nyss och sa att hon har blivit tillförordnad ordförande för vårt parti. Vad har du att säga om detta? Jag tror hon har sagt att om det är så nu att Håkan Juholt väljer att avgå, så är hon beredd att i så fall vara TF. Och det är ju egentligen ingen dramatik, eftersom det är alltid så att partisekreteraren är så nära viceordförande vi kan ha i Socialdemokraterna. Och Karin är den som har ett uppdrag att hålla i organisation och struktur. Så det skulle, om det händer, så skulle det vara väldigt naturligt att... Vi har hört idag ett jättebra anförande här uppe på podiet att ta dig, där du pratar mycket om försäkringar, studier och så vidare. Jag förstår att det ligger där väldigt, väldigt varmt om hjärtat. Nu vet jag inte vilken riktning, men på andra sidan Järntorget här i en lokal, det var jättekul faktiskt. Och sen besökte vi en del företag som är på med etablering av invandrare, och sedan så hade vi S-föreningsmöte på kvällen. Så att det var en god dag i Göteborg den gången också. Jättekul att jag får komma hit. Dessutom ska jag nog ärligt säga, jag sitter ju i partiets verkställande utskott, och ni vet ju allihopa att vi har träffats i dagarna två och att det är en presskonferens senare idag. I den meningen så känns det också väldigt skönt att komma ut i det som är vår basorganisation, att träffa medlemmar, att prata om det som är grunden för hela vårt partis arbete. Det vill säga vårt folkrörelsearbete, våra studier, vår kultur, vårt sätt att arbeta tillsammans, att bilda opinion för idéer och för de värderingar vi tror på. För i grunden är det ju så att vi må besluta vad vi vill ibland i riksdagen. Vi kan i regeringsställning göra uttalanden, men grunden i en stark folkrörelse, den bygger vi tillsammans i våra grundorganisationer, och partiet är det vi har. Makten i kommuner och landsting och i riksdagen har vi till låns, men partiet är det vi äger själva, och det måste vi förvalta på bästa sätt. Och där har vi alla ett ansvar. Och jag vet att det kommer att finnas tillfälle senare i eftermiddag och även på partiexpeditionen här att kunna följa presskonferens och diskutera med varandra. Men jag vet också att utgångspunkten för den här dagen är ju att vi måste ägna oss åt det som måste fortsätta, det vill säga vårt arbete med folkrörelsen. Vårt studiearbete, vårt sätt att stärka rörelsen, och då pratar jag rörelsen i vidare mening, inte bara den socialdemokratiska utan fackföreningsrörelsen, arbetarrörelsen. Och för mig är det väldigt viktigt, eftersom jag tror att det är det som gör att vi långsiktigt har möjligheter att också påverka den politiska utvecklingen. Att vi faktiskt är en stark folkrörelse i grunden i alla delar i hela landet. Och där tyckte jag också Patriks bild av rötter och trädet var väldigt bra. Jag tycker det var en lysande bild. Det känner man ju speciellt när man kommer till Göteborg. Jag tillhör de här som när man kommer dit tycker att det är så kul, för att man blir överraskad. Över att det inte bara är en talarstol och ett tal man förväntas hålla, utan Rasmus tar ju på sitt ansvar att också se till att man i alla dess delar använder sätt att kommunicera politik. Så när jag var här för något år sedan i valrörelsen, så kom jag till valstugan där vid Avenyn någonstans och hade tänkt att jag nu ska hålla lite appellmöten. Men när jag kom dit så såg jag att det inte bara var en mikrofon, utan det var en hel PA-anläggning, och det var gitarrer och det var högtalare och allting. Och så kommer Rasmus med en liten trumpet till mig. Ja, du Thomas, jag vet ju att du är kulturarbetare också och spelar trumpet, så att varsågod, nu sätter vi igång. Så där stod jag på Avenyn och körde All of Me och glömma härliga jazzvisor och spelade trumpet. Och kunde då basunera ut budskapet att, för det var Europavalrörelsen, låt inte Europas ungdomars framtid enbart kunna vara att bli gatumusikanter. Ge dem ett ordentligt jobb också istället. Så att på det sättet kan man väva ihop kulturbudskap med tydliga politiska budskap. Så att man vet aldrig vad som händer när man kommer dit i Göteborg. Mitt uppdrag här idag är att berätta lite om, men vad händer på studiesidan då? Vad gör vi egentligen med vår studieverksamhet? Och då ska jag vara ärlig och säga att den har varit varierande under flera år.
Inte minst var det under en period så att pendeln svängde om man sa att det där med studier, det är någonting som vi enbart jobbar med lokalt. Det är S-föreningens ansvar och det är arbetarkommunens ansvar, och centralt så kanske det är så att man ska ägna sig åt annat. Den tiden är förbi. Och det är önskemål som uttrycktes på både partikongress 2009 men också i många andra sammanhang har varit att vi måste få en större satsning på studier. Och med studier menar jag i dess vida bemärkelse medlemsstudier, funktionsutbildningar, stöd till förtroendevalda, ledarskapsutbildningar, fler möjligheter för människor att vara med, att studera, att utveckla politiken. Och det är också därför som Håkan och Karin på den partikongress vi hade senast så tydligt manifesterade detta genom att föreslå att vi ska dessutom ha studieledare i verkställande utskott. Och denna studieledare ska sitta i ABFs förbundsstyrelse för att vi tydligt ska markera att ABF är vår bildningsorganisation. Det är ABF vi ska använda oss av när vi fortsatt ser till att hitta möjligheter att bilda oss. Och det må vara självklart. Kanske i en arbetarkommun som Göteborg eller i Göteborgsområdet där man har en stark tradition av bra studieverksamhet och bra samverkan med ABF. Men det är inte en självklarhet i alla delar av landet. Därför är det en väldigt viktig markering att ABF är vår organisation som vi ska använda oss av. Vi lät Annika Nilsson som är ABFs förbundssekreterare utreda hur ska man utveckla partiets studier. Hon gjorde en ganska bra genomlysning. Där hon kunde konstatera att kvaliteten är varierande i landet. Och att framförallt många medlemmar känner att det blir lite beroende på var man råkar vara aktiv. Om man får chansen och möjligheten att bilda sig och att utbilda sig. Och där många förtroendevalda känner att jo, jag fick en kurs i början när jag blev nämndsledamot. Men det var en kurs som kommunförbundet anordnade. Och jag satt där tillsammans med en folkpartist och med en moderat. Och det kanske var bra, men allvarligt talat, är det inte någonting mer jag behöver få med mig i bagaget när jag ska representera det socialdemokratiska arbetarpartiet i en nämnd eller i en styrelse? Och det är klart att det var ju kanske det som var en iakttagelse som många har gjort. Det vill säga att utbilda sig måste man göra i ett sammanhang. Du kan inte utbilda dig i bolagsstyrning utan att tala om vad är egentligen det socialdemokratiska uppdraget. Varför har vi ett kommunalt bostadsbolag? Så att i grunden så identifierade Annika under sin ordentliga utredning att vi måste göra om och stärka partiinslagen i utbildningsverksamheten och vi måste stödja både nya medlemmar och förtroendevalda på ett bättre sätt. Och dessutom använda ny teknik på ett helt annat sätt än tidigare för att göra utbildningar tillgängliga. För livet är ju som det är. Vi är ju inte alltid tillgängliga att kunna springa iväg på kvällstid och sitta i en studiecirkel. Vi har andra arbetstider, vi har andra prioriteringar. Inte minst om man är småbarnsförälder så är det också ganska tufft att lägga en kväll på att sitta i en studiecirkel. Men man kanske ändå brinner av iver och längtan att få fördjupa sin kunskap i det man har sin uppdrag i. Eller i politisk ideologi eller historia. Därför måste vi också kunna använda andra arenor. Andra möjligheter för att ge medlemmarna detta. Och där finns ny teknik som är en viktig del. Jag kommer berätta lite om det strax. Så vid sidan av det så identifierar också Annika vikten av att stärka de centrala utbildningarna. Det som vi inte alltid klarar av att göra i Göteborg eller hemma i Växjö i Småland där jag bor. Utan där vi kanske behöver en central ledarutbildning. Och därför startades redan för något år sedan Campus Bommersvik. Därför så har vi nu Bommersviksakademin. Möjlighet att faktiskt återknyta till den här traditionen som Rasmus och jag och Soffan och många andra har varit med i. Det vill säga att man har gått längre gemensamma utbildningar och träffat kamrater från alla delar av landet. Och på det sättet inte bara kunnat lära sig av en handledare eller utbildare utan lära sig av varandra. Skapa nätverk och relationer. Jag känner ju en oerhört styrka i detta idag. Att jag under min SSU-tid fick vänner och kamrater från hela landet. Så att när jag nu åker runt, vare sig jag är i Kiruna eller ner i Malmö, så träffar jag vänner som jag har haft kurser med på Bommersvik. Och man har gemensamma referensramar och därför förstår man också varandra mycket bättre när man ska prata om hur partiet ska utvecklas, vilket uppdrag vi har som socialdemokrater. Och jag tror att det är ett läge där vi både fackligt och politiskt måste stärka de banden.
där man inte kan tro att man bara kan klara sig genom att gå IF Metalls kurser, utan man faktiskt också måste gå gemensamma arenor där vi möts. Så det löfte som vi ställer från partiet centralt och som egentligen ligger i grunden i det kongressbeslut vi har, det är att nu ska vi se till att vi får en nationell entydig medlemsutbildning, och den ska vara klar nu redan i vår. Och den ska innehålla både partiets historia och ideologi, men också aktuell politik och organisation. Och målet är att 25% av alla medlemmar i partiet ska få erbjudande och kunna gå denna redan under nästa år. Och det är en mycket ambitiös satsning, och den bygger på att man också tar ett ordentligt handslag mellan partiet och ABF. För här kommer också ABF stå med sina resurser till förfogande för att se till att medlemmarna får det här erbjudandet. Och då får inte det hänga på att man inte klarar av det i en liten arbetarkommun. Utan det måste faktiskt vara så att det är ett ansvar som man har och som vi annars tar både regionalt eller nationellt, så att alla får det erbjudandet. Samma sak gäller också utbildningsstödet till våra förtroendevalda. Där kommer också en ny utbildning för förtroendevalda. Med en tydlig satsning på ledarskapsutbildning och vad uppdraget ligger, vilken roll man har som förtroendevald. Men också hur man hanterar media och hur man klarar av den nya omvärld vi lever i, när människor snart verkar tro mer på det Expressen skriver än på den verklighet man upplever. Hur hanterar man det som socialdemokratiskt förtroendevald? Hur klarar man av Facebook och Twitterflöde? Hur ser man till att vara tydliga i sina värderingar och i sin långsiktiga kommunikation? Det där är stöd och insatser som väldigt många säger att vi behöver hjälp med. Och då tror jag att vi ska använda oss av inte bara klassiska studieformer utan också ny teknik. Och jag ska erkänna en sak. Jag fick en idé när jag pratade med min fru. Och där, min fru är fantastisk på alla sätt, men hon är AIK-are. Och ni förstår vilket helvete jag har. Hon lärde till och med min son säga AIK innan han kunde säga pappa. Och när jag kom hem och hon köpte en brödrost som markerar in AIK-märket i brödet när det hoppar upp. Så. Ja. Men då har hon gått med, för det finns ju AIK-are spridda ut i hela landet, så hon har gått med i någonting som heter S-föreningen Gnaget. För det finns ju liksom inte så många AIK-are i Växjö, tack och lov. Men det finns kanske några. Det finns några i Göteborg, har jag hört. Och någon uppe i Ystad och sådär. De har gått ihop med någonting som heter S-föreningen Gnaget, för där har de någonting gemensamt. Och då har jag tänkt, klokt och bra, kul att man hittar gemensamma arenor, precis som Facebookgrupper. Men allvarligt talat, tänk vilken potential vi har att erbjuda och använda människors politiska engagemang i studieverksamheten precis på samma sätt. Jag jobbar som ni vet med sjukförsäkringsfrågor väldigt mycket i riksdagen. Och jag kan bli förtvivlad över att, jag menar, här drog vi ihop, vi extra inkallade riksdagen i somras och gav regeringen stryk i sjukförsäkringsfrågan och tvingade dem att lägga upp över 500 miljoner kronor på nollklassade. I december fick vi också igenom ett genomslag i riksdagen där vi vann en votering och se till att regeringen nu är skyldig att göra andra rättelser i sjukförsäkringen. Men allvarligt talat, i media så märks ju inte det så mycket. De är ofta upptagna av att skriva annat. Men för väldigt många människor som berörs av sjukförsäkringsfrågan, som är engagerade i det, antingen för att man själv har erfarenheter eller för att man jobbar i en facklig organisation eller forskar kring sjukförsäkringar, så vill ju de gärna följa, och de ser och de bekräftar också att den politik vi bedriver i partiet, den är de väldigt stolta över. Och då känner jag att låt oss använda den kompetensen. Låt oss se till att man via nätet faktiskt kan ha möjlighet att förkovra sig i socialförsäkringssystemet. Förkovra sig i våra tankar bakom de sociala välfärdssystemen. Därför så finns numera en forskningsrapport som heter Den produktiva välfärden, som vi tagit fram. Tillgänglig så att man inte bara kan se den på SVT Forum och snart på ABF Play. De här möjligheterna man klickar på nätet och så ser man en föreläsning och ett seminarium. Utan det kommer en studieanledning via ABF där fler kan vara med och följa och ha synpunkter. Och det kanske är någonting som fungerar lokalt där man kan hitta väldigt många. Men tar vi lite mindre perifera frågor så brukar jag ta som ett exempel frågan om fosterhemsbarnens ersättningar. Kommer ni ihåg den? Det var ju väldigt het. Och det är en fråga där jag ska ärligt erkänna att jag tror inte att vi i Växjö, i min arbetarkommun eller i mitt partidistrikt hittar 10 eller 15
aktiva som känner att det här vill vi jobba med. Och så kanske det är på många andra delar. Men vi hittar kanske några. Och är det då 2 i Göteborg, 3 i Stockholm, 5 i Ystad som är engagerade. Låt oss hitta den arenan där man faktiskt gemensamt kan vara med och påverka. Då blir medlemskapets värde någonting väldigt viktigt. För då är jag inte bara beroende av hur organisationsförutsättningarna är lokalt. Utan jag kan också som socialdemokrat med mina värderingar vara med och utveckla politiken också i vissa enskilda sakfrågor. Därmed så använder vi också studier som ett sätt att utveckla politiken. Och jag tror att det är nästa utmaning och nästa möjlighet. Så att vid sidan av det klassiska folkrörelsearbetet, vid sidan av den studietradition och det vi är vana vid, så ska vi också erbjuda fler möjligheter till utbildningar, nätbaserade och tillsammans med många andra i landet. Och det där gäller ju en pilot nu har vi tagit fram, där vi gör så inom utbildningspolitiken. Där det kommer ett utbildningspaket som handlar om vad vi tycker om gymnasiereformen, om förskolan, om högskolan. Där Micke Danberg som vår utbildningspolitiska talesman håller ett anförande. Där en forskare talar om hur utbildningsforskningsvetenskapen utvecklas. Där man får länkar och material och där detta kan leda till att ni som sitter som ledamöter i barn- och ungdomsnämnden kan använda det som studiematerial men också ett sätt att utveckla den egna politiken. Och jag tror att det är så vi måste hitta mer gemensamma resurser för att stödja oss som medlemmar, stödja oss som förtroendevalda. Och det är någonting som kommer under året, under de närmsta åren, att satsas på ganska mycket. Tillsammans med en ordentlig satsning på centrala ledarutbildningar via Bommersviksakademin och via Campus Bommersvik. Och då vill jag vara tydlig och säga att Bommersviksakademins utbildningar som nu till och med kan ge högskolepoäng och liknande för att de görs i samarbete med Uppsala universitet eller med Berg School of Communications. Den typen av utbildningar måste naturligtvis inte bara bedrivas på Bommersvik. Man kan också tänka sig att den typen av avancerade utbildningar och stöd också kan göras i samarbete med Viskadalens folkhögskola, Ädelfors folkhögskola, så att vi ger fler människor som varit aktiva en längre tid, möjligheter och tillgänglighet till mer avancerade utbildningar. Och det där tror jag är viktigt, för vi märker att det finns ett stort engagemang och ett stort intresse i att utbilda sig och förkovra sig. Till Bommersviksakademins ledarskapsutbildning den senare så var det 240 stycken som anmälde sig till 70 platser. Det är inte så att det lider brist på människor som vill engagera sig och lägga tid och fritid på att utbilda sig och bilda sig. Tvärtom finns ett stort engagemang. Vår uppgift, och kanske det som är min svåraste uppgift, det är att se till att vi klarar av att motsvara alla förväntningar. Att vi gör några få saker bra i närtid, så att vi sedan klarar av att växa upp volymen. Så att vi kan faktiskt erbjuda studier i det som är aktuell politik. För min sista bild, vad jag vill ge er, det är på tal om när resan var uppe och pratade om Syrien. Och jag hoppas verkligen att ni allihopa skänker ett bidrag till den insamling som går runt. När revolutionen skedde i Libyen, Tunisien, Egypten så väcker det ett starkt engagemang hos många människor. Inte minst hos de människor som har flytt till Sverige för att få en fristad. Och där man brinner av längtan att följa med i utvecklingen men också diskutera det med andra. Här har vi i vår fantastiska parti personer som Jan Eliasson, Pierre Schori eller Urban Ahlin eller många andra som kan internationell politik och som bistår och bidrar och vill vara med och delge sina erfarenheter men som naturligtvis inte kan åka runt överallt i hela landet. Samma sak där. Tänk om vi har aktuellt material där du som sosse kan känna att nu händer någonting och redan nästa vecka så finns det ett bra material om utvecklingen i Nordafrika. För tro inte att det är något bekymmer att producera material. Det gör vi regelbundet i riksdagen och på 68 varje dag. Men hittills idag har det oftast bara varit tillgängligt för oss som är riksdagsledamöter. Jag tror att det måste vara tillgängligt för hela rörelsen. Och det sättet knyter vi in engagemang och möjlighet för fler. Så att när man kommer och säger att nej men nu jag vill engagera mig i det som händer i Tunisien. Ja, vad bra. Kommer vi åt material och det visar sig att det är 4 stycken i Växjö som engagerar också. 3 stycken i Stockholm. Jan Eliasson säger så här om detta.
Det är inte helt fel sätt att ta vara på det engagemang som faktiskt finns hos människor. För politiken är så pass viktig så vi kan inte bara låta den utformas och hanteras i Stockholm. Vi måste ta vara på den kraft och den engagemang som finns i hela rörelsen. Det är därför jag tror att studier ska vara ett sätt att också utveckla politiken. Och därför är det också ett sätt att få fler engagerade i vår folkrörelse. Så det är mina tankar och idéer om den framtida studieverksamheten. Och jag är övertygad om, klarar vi detta, ABF, partiet ihop, att både klara av det klassiska folkrörelsearbetet med studiecirklar och studieverksamhet, men också erbjuda nya arenor med den nya teknik som finns. Ja, då är jag väldigt optimistisk att vi som folkrörelse förmår engagera väldigt många fler. Vi är faktiskt fler medlemmar i partiet nu än vad vi var för ett år sedan. Det är fler som går med. Låt oss hoppas att vi använder den tid vi har framför oss att bygga rörelsen stark. För att jag tror att fler känner att man faktiskt behöver vara med och bidra och hjälpa till. Och inte bara stå vid sidan av och titta på. Det är min förhoppning, det är min längtan. Tack för ordet allihopa. Man ser på dig på det här på podiet och din iver och din, du brinner för det här saken. Vad har du kommenterat till det här? Nej, men det är väl så, dels känner jag mig faktiskt hemma i Göteborg. Alltså man får väldigt mycket gensvar och jag har många vänner här och jag har varit träffat väldigt många. Och det, då blir det en värme som gör att man får ett starkt engagemang naturligtvis. Men sen är det så, jag menar, får jag möjlighet att prata sociala försäkringar eller kulturens betydelse eller studier inte minst nu. Då blir det naturligt att det är de frågor man känner lite extra inför, så är det. Och det är också ett sätt att nå ut med budskap, för att jag tror att i ett läge där många betraktar sjukskrivningsfrågan bara som lite krigsrubriker i media, då måste man sätta lite kött och blod bakom orden och beskriva att det också handlar om vårt moraliska ansvar och hur vi möter människor. Så det är mycket det jag arbetar med när jag är ute och pratar om sjukförsäkring också. Att faktiskt fylla det med empati, för att ta goda rådet från Stina som talade tidigare. Jättebra, Thomas. Jag hoppas att vi får se det mer här i Göteborg och att vi har möjlighet att kunna komma och intervjua dig. Kommer väldigt gärna hit. Jag har två systrar som bor i Göteborg, så jag är så ofta jag bara kan. Så att, tack för det. Tack för det.